Flodhäst. Den jättelika flodhästen är ett av de största landdjuren. Den starka och säckiga huden skyddar mot fiender. När flodhästen känner sig hotad öppnar den munnen på vid gavel och blottar sina långa och böjda tänder. Flodhästen tillbringar största delen av sin tid med att svalka sig i sjöar och floder.